det är med mycket nervösa anslag som jag ska anta att du vill att jag ska läsa. Gärna det, gärna det. Jag kan inte åka hem och posta den på måndag. Nej, okay. Helst att du läser den. Ja, ja. Då jag ställer mig upp, för den är så fruktansvärt pampig. Herregud. Ja, jag kan säga det också. Ska vi se vad jag ska säga. Jag hade ju bestämt vad jag skulle säga innan, men jag har glömt det. Men, som sagt, den är skriven på mitt sätt med noggrann rim och meter. Det kommer ni att märka. Jag kommer att läsa den så att det märks väldigt tydligt. Och dessutom är den skriven på samma versmått som Birger Sjöbergs Frida i vårstädningen, som jag tycker är något av det vackraste musikaliskt och den vackraste visen vi har i svensk vishistoria. En jättevacker visa, men där man ser musiken är så fin där. Men jag ska inte sjunga den, eftersom det inte ingick i uppdraget. Men om någon skulle vilja sjunga den så får de gärna göra det någon annan gång kanske, jag vet inte. Hymn till Dalsland. Ja, det är på allvaret. Ja. Stolta dikter har om Sverige skrivits utav allsköns hög och låg poet. Däremot har sällan Dalsland givits mycken poesiuppmärksamhet. För att denna brist nu reparera ut jag skyndar ur min garderob. Liten Fröding eller kanske mera som en light-version av Evert Taube. Trots att Dalsland sett till arealen är av synnerligen nettformat, sägs att denna trakt i marginalen är som Sverige i ett koncentrat. Dalsland är ju, säger talesätten, som ett Sverige i miniatyr. Skogar, sjöar, berg och dalboslätten och i Vänern till och med en fyr. Sverige alltså, i en mindre skala. Dalslands Stockholm blir väl Åmål då. Dock med mindre ståt och kunglig gala. Huvudstad trots allt och vackert så. Detta sköna land är i produkten av en missundsam och påver gud. Skåda som exempel akvedukten, den som finns i lilla Håverud. Ta en tur på Dalsländska kanalen i för ändamålet hyrd kanot. Paddla tyst och lugnt med näktergalen, sjungande från stranden mitt emot. Glid från Bengtsfors ut i Lelångs vatten. Bo i tält på någon plätt av gräs. Känn på doften av en skog om natten eller boka rum på Baldersnäs. Låt ditt mini-Sverige få en anda av en liten ax och skön modell. Låt ditt Sverige blanda färgelanda med en toppenkväll på Kroppefjäll. Slå ur håg din dröm om andra länder oavsett du får förmånligt bud. Njut av ljud från våg mot Vänerns stränder. Bäst vad gäller ljud i Mellerud. Kärlek skall till detta landskap ristas gång på gång i mången hjärtebark. Det kan räcka med att blott få vistas någon halvtimme i ärtemark. Eller ta en kaffe och en bulle i Köpmannebro helt utan krav. Dalsland är ett Sverige som man skulle kanske göra en förstoring av.